Nej, men jätteskönt såklart att vara tillbaka. Det har varit 8 tuffa veckor individuellt att kriga sig tillbaka. Men jätteskönt att komma tillbaka nu innan uppehållet och fick några minuter senast och det kändes bra. Och förhoppningsvis lite mer minuter i kroppen imorgon. Känslan är bra, jag tycker vi har haft den. För det första kommer vi från en bra period där vi har totalt sett varit ganska bra. Jag har också börjat få lite mer utdelning på de målchanserna som vi har skapat. Så det känns ju väldigt positivt. Sen ska det bli jäkligt kul med derby här också då. Hemma på nya Söderstadion här som ger oss ganska goda känslor utifrån de matcherna vi har spelat hittills här. Så att, det ska bli jäkligt kul att få ta sig an AIK. Jag har en god känsla. Vi har haft bra träningsuka i det sista och haft goda matcher och matcher vi kan skåra ännu fler mål i, så jag hoppas det kommer nu på fredag. Nej, det har varit roliga matcher. Vi har haft mycket ball och det är självklart kul. Så hoppas jag vi har det imorgon och att vi klarar att skapa ännu fler chanser än det vi har gjort hittills också. Ja. Jag tror vi kommer att ha mycket ball och mycket på deras planhalvdel och ja, som jag sa, att jag har lust att vi ska skapa ännu fler stora chanser än det vi kanske gjorde sist match mot dem. Nej, men jag är så imponerad av Smilla, vilken spelare hon är, och en konkurrenssituation gör oss också till ett bättre lag att hela tiden prestera varje vecka, och den bästa liksom ska spela som gör det bäst liksom. Så att vi behöver konkurrenssituation och det är det som vi gör oss till ett så bra lag. Nej, men jättekul att få ett derby här på Tele2 mot AIK. Vi hoppas på en fantastisk match och mycket publik och förhoppningsvis en seger, så kan vi njuta av semestern ordentligt. Alltså, det har ju varit två matcher där vi har dominerat ganska kraftigt då, och ägt bollen mycket. Sen tycker jag AIK ändå haft en progression under våren här och kommit kanske mer och mer in i det damallsvenska tempot. Samtidigt som jag förväntar mig att vi hanterar matchen ungefär som de här två matcherna som vi har spelat. Sen är ju ny match är alltid en ny match och det lever sitt eget liv. Men jag tror att vi har stor möjlighet om vi kommer upp i nivå till att kontrollera matchen, framförallt med vårt anfallsspel. Och det både tror och hoppas jag på inför. Ja, men det är ju extra kul att spela den, såklart, med många supportrar på tribunen och eller på läktaren som vi ser här. Men ja, nej, men det blir kul. Jag hoppas det kommer mycket folk och stöttar oss. Nej, men vi vet om att vi är ett mycket bättre lag på pappret, men ett derby är alltid derby. Det kommer smälla och det gäller att sätta defensiven från början och gå in i duellerna, så vet vi att anfallsspelet kommer, och ju längre matchen går så tror jag att vi kommer trötta ut dem ordentligt och ja, gå segrande ur. Yeah!